jag ska bara spela in en liten kort video. Men nu är jag i skolan. Och jag ska bara säga att jag kommer spela in videos på fredagar klockan... Och jag har inte riktigt bestämt tid, men klockan 12. På fredagar i alla fall. Och så kommer jag att prata lite och göra olika videos. Så kommentera om ni tycker att jag ska ha mer tid eller utan tid. Det får ni bestämma. Och sen kanske ni också kan bestämma om jag ska filma mer i skolan eller mer hemma. Om ni... Ja, vad tycker ni? Kommentera! Så kommentera, prenumerera, ställ frågor, så kanske jag gör en sån här Q&A. Jag har inte riktigt fått... Jag vet inte riktigt vart de tar frågorna ifrån. Så, ja. Så kommentera, ställ frågor, prenumerera. Och ha en bra fredag, och hej. Så ses vi igen nästa fredag. Förmodligen. Ja. Jag bestämmer mig för att jag gör videos på fredagar istället för torsdagar. För jag vet att jag har sagt torsdagar. Men jag känner att det blir lite jobbigt. Så jag säger fredagar. Kommentera vilken tid ni tycker att jag ska göra det på. Jag slutar 15:10. Så efter skolan kan jag göra det. Men. Jag bara. Vad gör jag? Okej, men kommentera så får jag gå och promenera. Och ha en börjar. Och ha en bra helg, så ses vi igen nästa fredag. Hej då!